Jag tänkte bara hälsa välkommen. Laila Edholm heter jag, ni som har träffat mig för. Informationschef på högskolan. Men jag tänkte bara berätta hur vi har tänkt lägga upp det. Sen går jag ner och kollar om Radio Dalarna som är på ingång. Jag tänkte göra så här. Jag tänkte bjuda på lite smakprov först. Om vad som händer over there. Och sen så tänkte jag att Jan Ekegren som sitter längst bort där borta skulle berätta lite om projektet. Och Tobias som sitter här med Andersson berätta lite grann om utvecklingen i branschen och det här som vi har skrivit om Innovation Music Network, det här internationella samarbetet och nätverket vi har. Och sen Sören då, Johansson som är universitetsadjunkt här och är just nu doktorand vid Musikhögskolan och som forskar i det här projektet. Och sen tänkte jag att Mattias och Liv, ni får presentera er själva sen, berätta lite. Ni är ju i allra högsta grad involverade i det här, precis som gänget här. Ni får nästan presentera er själva, för jag har inte koll på er namn, och det kan ni göra sen. Och sen är det Johan Eklund som jobbar på Arbetsförmedlingen som vi tog hit. Vi tänkte att det kan vara kul att se vad händer i den här branschen. Det fanns ju just idag en artikel i Falukuriren om ungdomsarbetslösheten och vad händer. Den här branschen är ju underhållningsbranschen och den är ju i växande. Så att Johan får berätta lite om det. Men först så tänkte jag att ni kan väl presentera lite sen du har igång. Så går jag ner och kollar läget när jag måste ägna mig andra. Ja, jag heter Alvar Jonas Tunander och jag är med i bandet Map of Moscow. Vi har varit i England för några veckor sedan och spelat och med bytet. Så det är väl egentligen det jag har att säga. Sen tänkte jag låta musiken tala för oss. Even though I really have.
Kibén heter jag och jobbar som verksamhetsledare för studiefrämjandet i södra Dalarna. Och ja, vi är ju ett av studieförbund och studiefrämjandet jobbar ju med allt mellan himmel och jord, med jakt, fiske, hundar. Men vår största verksamhet är ändå ungdomsrelaterad verksamhet, som musik till exempel. Och vi har ju, jag vet inte hur många band vi har, vi kopplat till nu kanske 150 band i södra Dalarna. Och vi strävar ju hela tiden för att göra den här verksamheten kvalitativt bättre. Och vi har väl under åren kunnat hjälpa till med verksamhet, allt från byta strängar upp till banden når till en viss nivå. Ja, egentligen tills man ska börja komma ut och bli halvprofessionell eller helt professionell då. Så vi har ju strävat efter att få hela vägen, att man även det sista steget ska man kunna ge sista kicken och hjälpen ut, så att man får en bra väg ut, ja, får, att det ger arbete helt enkelt. Och en strävan i det då har ju varit att hitta bland annat en scen med rätt kontakter i England, för England är ju känt som en ganska stor bransch. Och hamnar man rätt där så kommer man ganska långt. Så Lotta Johansson som är projektledare för det här, och hon och jag åkte iväg till England för att titta på det här med att skapa en scen. Och vi fick då kontakt med en organisation, ett företag som heter Sanctum Special Events. Och vi hade även över Kerstin då, som jobbar och är delägare för Sanctum hit. Så såg då möjligheter för oss att inte bara jobba eller öppna en scen i London, utan även att hon såg hur vi jobbar med arrangörskap och events här i Sverige, och hon ville även då företaget Sanctum ansvara för stora delar av Storbritanniens VIP-områden på större festivaler. Så hon ville även att vi skulle flytta över folk till England och som jobbar på de här festivalerna. Men steg ett i alla fall, det var ju att försöka få band till England. Och vi har skickat nu två svängar band. I början av maj skickade två band, och det ena bandet var My Avenue och det andra bandet var In Bloom. Två dagar band. Och det gick väldigt bra för en musiker sitter här. Ja, det är bra. Andra svängen då skickade vi ett band, och det var Map of Moscow som vi hörde spela. Och tanken med det här är ju att de ska dels få in det i sin CV som band, att de har varit i London och spelat. Och sen också att de ska få kontakter och mer spelningar i England. Och det har väl fallit väldigt väl ut. Ni kan få berätta lite om det sen också. Sen har vi också kopplat till Sanctum Special Events då, skickat en grupp personer. Vi har ju startat en eventutbildning i början av maj, som vi då utbildat 22 personer. Som vi sedermera då fick jobba dels på Seaside-festivalen för att se hur det är att jobba på en ideell festival här i Sverige. Och det är helt fortlöpande, om man även har föreläsningar från säkerhet till företagskunskap, ekonomi, ja, allt mellan himmel och jord. Och sedermera så skickar vi dem till en jättestor festival som heter Download Festival i Donington i England då. 120 000 besökare är det dagligen. Dagligen, ja. Mycket folk var det. Jag var där själv där. Och sen är steg tre nu att vissa av dem jobbar på Pisa Lab också, för att se hur jag jobbar på en svensk professionalist. Varför har vi gjort det här då? Ja, folkbildning, att vi startar företag och liknande, varför gör vi det? Ja, det är väl inte riktigt så. Vi vill utvecklas med det här projektet och hitta nya vägar att jobba med folkbildning. Och då måste vi hitta nya samarbetspartners. Och en samarbetspartner i det här fallet är ju då Högskolan Dalarna. Och i och med det samarbetet kommer vi åt ny kompetens och nya samarbetspartners. Och det har även lett till samarbete med Arbetsförmedlingen. Vi har gett ett projekt som vi jobbar med ihop med Högskolan Dalarna bland annat, som heter EMN, som Tobias.
Men där är vi. Vi har dragit det här nu. Det har egentligen gått väldigt fort. Vi ville nog göra det här om ett år. Men Sanctum jobbar professionellt. Om man jobbar med engelska professionella festivaler, då säger de kör, så väljer man att köra. Eller också låter man bli. Så det har haltat lite, för det har gått väldigt, väldigt fort. Det är enklare med klubben. Får skicka över band dit. Det funkar. Det är ganska enkelt. Det har varit lite små missöden på vägen. Men det, nu tror jag vi löser det här utan. Vi har möjlighet i alla fall att skicka band var 14 dag, som det ser ut. Vi började med en scen, nu ser det ut som vi har tre vi kan skicka till från och med hösten. Så det är väldigt, väldigt intressant. Men ja, det fattas lite finansiering, så det ser vi gärna att det kommer. Ser du lite högre, va? Ja, just det. Fattas lite finansiering. Ja. Jag tänkte väl inte säga så mycket mer om vår roll i det här. Vi försöker utveckla vårt sätt att jobba med folkbildning för att öka kvaliteten för våra deltagare. Vi jobbar ju som sagt mycket med musik. Och om det sen råkar leda till jobb, jättebra. Topp. För det här ger jobb också. Festivaldelen ger redan nu jobb åt folk. Det är kul. Annars så... Om ni har några frågor till mig eller vill ta frågor senare, så det är helt okej. Jag tänkte nämna över till Innovation Music Network. Tobias. Yes. Tobias Andersson heter jag alltså, och jobbar för Innovation Music Network, som är ett näringslivsprojekt och som pågår i 4 län. 2 län i Sverige, Dalarna och Värmland, och som är 2 län, eller fylken, som heter Norge, Hedmark och Akershus. Vi jobbar för att, ska man säga, vi ska stärka och utveckla branschen som finns här i vår region. Och vi jobbar tätt tillsammans med folkbildningen, med näringslivet och med högskolan. Och vi jobbar för, som sagt, att stärka näringslivet, att vi jobbar med att etablera nya företag inom branschen, och att vi jobbar framförallt med att kompetensutveckla branschen. Vi har ett väldigt, väldigt tajt samarbete med studenterna, och så mycket det vi gör är väldigt sammankopplat med studenter. Musikstudenter framförallt. Och svensk ägare för projektet är Studiefrämjandet, så att vi sitter under samma tak. Ja, för att fatta mig lite kort, så kan jag väl säga att vi sätter upp olika workshops med ämnen som är aktuella inom branschen. Där vi jobbar mycket med att lyssna på vad branschen själv vill lära sig. Och utifrån deras önskemål så sätter vi upp föreläsningar med de ämnena. Vi har ju även mycket co-works, det vill säga att man gör samarbeten. Och då försöker vi ofta göra mellan svenska och norska deltagare. Vi har till exempel haft 2 fantastiska låtskrivarworkshops där vi har bjudit in låtskrivare från både Norge och Sverige. Och så de får under en intensiv helg skriva låtar tillsammans och skapa hits. Vi åker även på internationella mässor med företagare från vår region. Till exempel till Popcom i Tyskland, med dem i Frankrike, och South by Southwest i USA. Vi kan väl säga att det här projektet pågår i 3 år. Vi har gjort 2, så ett år kvar. Men under de här åren vi har jobbat, så har vi sett att det är en tydlig utveckling av branschen. Att det är väl ingen överraskning för er att skivan säljer lite mindre. Men däremot så blöder inte musikindustrin som många tror. Utan man har flyttat över fokus, och pengar har flyttats från de inspelade verken till att spela live. Så livesektorn har ju vuxit enormt mycket de senaste åren, och framförallt så märks det på festivalutvecklingen och den explosionsartade, ska man säga, det dyker upp festivaler i var och annan stad i Sverige. Det tydliga bevis på det är att vi ska vara väldigt stolta över det här. I Dalarna har vi Peace and Love, som slog ett historiskt rekord med 41 000 sålda biljetter i fjol, vilket är det bästa en svensk festival någonsin har gjort. Men utöver det så har av de 13 största festivalerna i Sverige i fjol, så ökade 11 av dem deras publik. De sålde fler biljetter än någon som hade gjort 11 av 13 festivaler. Så publik finns och festivaler går bra. Och det här leder ju till att det kommer ju skapa jobbtillfällen. För de här festivalerna skriker efter duktig personal och kompetent personal. Och det här är väl en
vår utbildning för att utbilda sådana. Det är liksom en tanke där, för det finns jobb inom festivalsektorn till exempel. Och ja, ska jag fortsätta? Det får du gärna göra. Jag kan fortsätta med innan jag presenterar mig. Det finns mer att läsa i den här broschyren. Precis. Om Innovation Network som finns på notstället där. Kan du styra om den där så att jag syns den? Jag heter Sören Johansson och jobbar här på Högskolan Dalarna. Jag var dels projektledare för det här huset när det projekterades och byggdes 2001-2002. Sen har jag varit med och byggt upp ämnet ljud- och musikproduktion, som också är ett utbildningsprogram som leder till kandidatexamen. Själv under tiden så förstod jag att jag måste skaffa mig bättre kompetens själv, så jag går även forskarutbildning. Så mitt avhandlingsprojekt handlar om hur unga musiker gör karriär idag. För ett problem som jag har sett med att vara utbildningsanordnare, det är att utbilda för en bransch som omstruktureras. Det är väldigt svårt, för att det är svårt för mig att säga vad de bör kunna när de kommer ut. Så jag har liksom gjort det, eller vi tillsammans med lärare och allting, men vi har försökt göra kurser där studenterna kan profilera sig under sin utbildning på grund av de omvärldsförändringar som sker då. Och då har min forskning är medfinansierad det här IMM-projektet och även en del av lokaler och utrustning i det här huset då. Och i mitt forskningsprojekt så har jag det här grundantagandet att om man ska förstå hur man ska klara de här omstruktureringarna, då ska man lära sig av ungdomar. För de hittar sätt att överleva. Så jag lär mig i mitt forskningsprojekt av hur ungdomar gör. Och då samlar jag på historier om förebilder. Och jag tittar på i vilka lärande gemenskaper de ingår. Och vilka som bedömer deras kompetens. Och det börjar med att jag träffar ungdomar som slutade estetiskt gymnasium i Dalarna och Värmland för några år sedan. Och sen har jag valt ut några som jag följt över några år. Som gör jättefina karriärer. Men helt oväntat mot hur jag trodde att det fungerade. Och när jag började min forskning, då fanns ju inte YouTube och MySpace. Så det har hänt en hel del sedan dess. Det som kommer fram i Innovation Music Network är också att studenter som går vår utbildning, de får möjlighet att delta i workshops. Och vi försöker göra co-works då med studenter och företagare och sådana som vill bli företagare på olika sätt. Det har lett till att vi har gjort ett avtal med Högskolan Irena som får skicka hit studenter varje år och läsa en termin på den här utbildningen. För de har inte någon motsvarighet i Norge. Så att till våren så kommer det 15 studenter och det kommer fortsatt komma då studenter från Norge och läsa den här utbildningen tillsammans med svenska studenter. Och där har vi redan sett effekter utav sen samarbeten i sen låtskrivare, co-works. Det är ganska stora hits på gång. Och några är redan ute som resultat av sådana här songwriting camps, som det kallas för i branschen då. Men man skriver låtar ihop och får hålla till här i studion då och producera. Under kurserna nu som har skett i våras, så jag har sett en stor förändring på hur våra studenter planerar sina karriärer. Och fler än vanligt har börjat med artistutvecklingsprojekt och de tar hand om medieproduktionen själva och kommunicerar på ett annat sätt som inte jag trodde var möjligt tidigare. Till exempel, jag har lärt mig nu tillsammans i och för sig med IKT Lab här. Det ni ser här nu är ju att vi har möjlighet att gå ut direkt. Det här kan vem som helst följa över hela världen. Och vi har även utvecklat distansutbildningsprogram i ljud- och musikdesign där vi har folk från olika länder och från Sverige. Och det här, varför jag har gjort det här nu, just nu är det inte så många med, men det är för att lära er att det här finns.
Och bland annat så jobbar ni så här med norska branschanläggare och har möten på det här sättet. Och det var ju inte möjligt tidigare, i och för sig det fanns telefon, men det här är väldigt effektivt då. En student som har gått igenom den här utbildningen nu och slutat, det är Mattias Törnqvist. Han gjorde projektarbete i slutet av terminen och hamnade med det här projektet. Mm. Och du finns på olika sätt nu då, i den här svängen tillsammans med Liv här. Tänkte att ni ska få fortsätta berätta. Mm. Ja, precis. Flytta lite grann på den där bara. Så håller vi med här. Ja. Ja, precis. Ja, Mattias Törnqvist heter jag då, som sagt. Jag flyttade från Söderhamn för att börja på den här utbildningen då, direkt efter gymnasiet. Och nu här sista terminen som jag gick så hade vi då ett projektarbete då. Det jag höll på med artistlansering av ett band som jag även spelar i Miami då. Och vi fick ju möjligheten att åka till England och spela på Embassy där då, som vi gjorde. Det var väldigt lärorikt och det gav väldigt mycket så här i efterhand. Och det här ledde även till att jag fick min praktik då genom högskolan då på studiefrämjandet i det här Englandsprojektet då. Så nu så är jag ju handledare då åt studenter och arbetssökande som följer med och jobbar på de här festivalerna som håller på med då. Precis. Ja. Så det är det jag gör. Ja, Liv Solomon heter jag och jag gick in i det här som arbetssökande och hade jättetur att komma i kontakt med projektet. Sökte sommarjobb och så gav det mig jättemycket möjligheter. Jag får åka till England, jag får se hur det funkar och jobba på festivaler. Jag har jobbat på många festivaler i Sverige innan och det här är ett jättelyft från det. Då har jag plockat skräp och plockat ihop festivalen och sånt där och här får man helt plötsligt jobba. Jag har jobbat i Green Room nu på Download och det var jätteroligt. Vilka såg du? Nej, jag har det. Ja, det har i alla fall varit jättekul och de är jättepositiva till att låta mig fortsätta arbeta där efteråt. Så bara det är ju jättebra för mig som inte haft något jobb. Så att det har gett mig jättemycket möjligheter och varit jättekul att träffa jättemycket människor som man har blivit bra vänner med och så. Mm. Jag kan fylla i då att det här folkbildningstanken där blandade yrkesgrupper lär tillsammans. Mm. Det är själva det som är grundidén med den här typen av lärandet. Ja. Sen just det också att många som börjar spela musiker, de vill ju bli rockstjärnor, de vill bli AC/DC. Men vad vi ser i folk när vi jobbar med det här, det är ju från att byta strängar eller slå första ackordet till AC/DC, det är lång väg. Men det skapas en massa andra produkter på vägen och det är ju det som är det intressanta. Det blir ju många entreprenörer, det blir folk som jobbar med ljudfirmor, det är folk som kanske jobbar med idrottsevenemang eller vad som helst. Men man blir en driven person som fungerar i grupp och ja, det är väldigt intressanta processer att följa. Så att vi jobbar med musik rent tematiskt när vi jobbar med eventen just nu, det spelar ingen roll. Det skulle lika gärna kunna handla om idrott, tycker jag. Att det spelar ingen. Just nu råkar vi ha musik som vi jobbar med, men de här som vi jobbar med i Englandsprojektet kan lika gärna hålla på med jakt, inte vet jag. Nej, men det spelar ingen roll. Nej, men vi vet ju inte hur det här projektet slutar. Nej. Och men folk skapar ju sina egna karriärer. Ja. Alltså får olika möjligheter och de som är med har ju olika karriärmål. Och det är helt nya nätverk. Ja, det är typ av nätverkande. Och som en positiv effekt av det här så har vi fått med självaste Johan Eklund här också som kan presentera sig. Som faktiskt varit med och jobbat med artisterna. Ja, självaste Johan Eklund låter väl lite väl magstark. Vi har ju lite annat perspektiv när vi har gått in i det här. Precis som jag nu ute efter att det här är mycket mer än musik för oss.
Vi ser att här finns det en framtida arbetsmarknad just att jobba med event. Och det kan vara allt från idrott till turism till musikfestivaler eller andra festivaler. Och det är det som jag har varit lite dålig på att utnyttja i Dalarna. Vi är duktiga på själva eventgrejen. Jag pratar med Dalarnas idrottsförbund bland annat. Och de säger att de är jätteduktiga på att arrangera själva tävlingen. Men sen att göra ekonomi av det hela och tänka ett steg längre. Hur får man folk att stanna kvar någon natt extra? Hur erbjuder man någonting extra så att de tar med sig familjen hit eller någonting annat? Det är den biten som jag saknar lite grann. Så att det är därför vi har gått med i det här projektet. Sen är det ju mycket, mycket, mycket spännande saker som händer bland annat med Sörens forskning och just den här kombinationen av arbetslösa med studenter. För där, de som vi har inskrivna hos oss, arbetslösa ungdomar, för de, ibland så saknas det här lilla steget att våga börja på en högskoleutbildning eller våga ta ett jobb på någon annan ort eller utomlands eller någonting. Så den här kombinationen, när de får träffa högskolestudenter och sådana som har andra erfarenheter, tror vi också att kan bli en väldigt spännande mix. Så att det kan ge väldigt bra resultat. Sen överhuvudtaget det Sören håller på att forska om, det här med nätverksbygge. Det är någonting som jag tror att man kan applicera på annat arbetssökande också. För det ser vi att det blir viktigare och viktigare hur man bygger nätverk. Det pratar vi väldigt lite om, ska jag säga. Så att det är först någonting som har kommit när jag fick ta del av Sörens forskning. Som jag såg att det här skulle vi kunna dra nytta av och dra slutsatser av även överhuvudtaget vad gäller arbetssökande. Hur vi blir bättre på nätverksbyggande och hur vi lär andra att bli bättre på nätverksbyggande. Så att vi ser en väldig potential i det här. Och vi hoppas, och det visar all forskning också, att det finns en utvecklingspotential att den här marknaden kommer att växa framöver. Så att det här är lite ny mark för oss, men vi är jätteglada att ha fått chansen att vara med i det här projektet tillsammans med Studiefrämjandet och högskolan. Och vi hoppas att vi kan fortsätta med det och göra det i mer utvecklad form framöver. I år har vi varit med på själva utbildningsbiten och gått in där och finansiera den biten. Men förhoppningsvis så kan vi göra det här till ett större projekt framöver. Så att det är någonting som lever kvar under kommande år också. Vi vet ju alla att vi har ett skid-VM som väntar. Och där kommer det också behövas den här typen av personal. Och det är det alla frågar efter när jag pratar med Dalarnas idrottsförbund, de stora festivalerna här, Rockstad, Falun, Peace and Love. Att det finns inte den här utbildningen. Det är jättesvårt att få tag på folk som har erfarenheter eller kunskaper i hur man jobbar med events. Det är någonting helt annat än vad man tror att det är när man börjar med. Så att vi är tacksamma att ha fått vara med och vi ser fram emot att få med i fortsättningen också. Du har ingen speciell historia eller minne du vill berätta från dina erfarenheter av festivalen? Nej. Det jag kommer ihåg, det var hur fantastiskt det var att jobba med Liv. Så att det... Jag vet att många stora artister var nöjda med ditt arbete också. Ja. Vi måste ju berätta att Liv också har fått jobb. Ja. Åt Sanktum. Mm. Så nu är bjuden för den här nästa år. Men då var vi väl klara med vad vi ville berätta. Ja. Jag kan tillägga att vi försökte ju kanske presentera någon statistik över det här området. Men jag tycker att det är lite svårt för att det finns inga klara, tydliga kategorier hur man ska klassa den här typen av jobb. Jag vet inte vad du har att säga om det, men det är vad jag har sett i min forskning i alla fall. Nu har man börjat se på den här branschen med lite andra perspektiv. Ja, det är ett problem, för man ser ju den här branschen alldeles för snävt, tycker jag. Om vi pratar om min myndighet, jag kommer ifrån. För att bli inskriven i kultursektorn så måste du ha dokumenterad utbildning och erfarenhet.
Annars så kan du inte skriva in det. Annars får du inte söka som fotograf eller ljudtekniker eller musiker eller någonting sånt. Utan då måste du sätta upp ett annat yrke. Så att du får skriva in det som industriarbetare eller någonting. Så att, där tappar vi lite statistik och jag tycker att det är synd. Sen tror jag att man ska se på det här i ett bredare perspektiv. Det finns många som tycker om att arbeta i projektform och med den här typen av saker. Är duktiga entreprenörer, duktiga på att hitta lösningar. Men för dem spelar det ingen roll var de jobbar. Om det är musik eller idrott eller någonting. Utan de tycker det är roligt att bygga sånt här. För de flesta som jobbar i den här branschen, de hinner inte se så mycket musik. Så att de här som tror att man ska hinna se en massa konserter för att man jobbar med en festival, de är ju rökta. Men det är så mycket annat som är roligt runt omkring. Och den biten tappar vi lite grann. Just de här som är duktiga och som man kan snappa upp, som kan driva såna här saker. Vi kan väl säga också, det vi har gjort nu är ju egentligen en pilot. Vi har gjort en förstudie för att se om det här var möjligt. Körde vi igång det här på grund av att vi kände oss pressade att göra det. Men det är ju en pilot. Alltså nästa år tänker vi försöka göra något mycket, mycket större av det. Alltså mer kontrollerat och förberett. Och med en färdig ekonomi och liknande på det hela. Och formaliserat kanske en högskoledel kopplat till det, utbildningsdel till det också. Vi får se. Ja. Frågor? Klockrent allting? Mycket logistik är det? Det är ett pionjärarbete. Det finns ingen att ta efter. Nej. Men fördelen är också att det finns ingen kö att ställa sig heller för oss. Utan vi bildar. Nej, men vi är med olika typer av samarbeten. Och jag tror ju, om jag ska nu... vad jag har sett hur ungdomarna jobbar. Alltså de samarbeten de bygger i nätverk som fungerar, de fortsätter. Att de samarbeten som inte är bra för någon ena parten, de avvecklas naturligt. Och jag tror det är mer och mer sådana saker vi får se. Eller måste förstå att det händer också. Blir det här bra så kommer det fortsätta. Blir det inte bra så kommer det avvecklas. Mm. Nu har vi frågor och ni ska inte vara rädda över den här mikrofonen, men tala tydligt. Men den här utbildningen som ni har haft, vilken form har den varit? Den har inte varit en högskoleutbildning. Nej, man kan ju, det har egentligen en folkbildningsmodell då i studiecirkelform. Men problemet har varit lite, vi har ju haft en stor grupp på 22 personer, men i och med att det fick gå så pass fort så kunde inte alla vara med. De hade skoljobb att avsluta. Vi började i början av maj med den här och vissa hade lite arbeten och sånt där. Så att vissa har kunnat vara med ibland. Så att man kan väl kalla det i cirkelform då, fast det har varit en annan form. Det har varit hela dagar och det får man inte göra en studiecirkel. Men folkbildningsmodell kan man väl kalla det då. Den pågår ju över hela sommaren. Ja. Mm. Och sen är vi ju inbjudna av svenska och norska handelskamrarna att berätta om det här i augusti eller september i London. Så att jag ska dit och presentera projektet då. Ja, det är väl tänkt också att ett band ska spela. Ja. Med på Moskva ska spela på vad heter det? Ambassaden då. Ja. I London. Mm. Man kan säga att Map of Moscow ska tillbaka och göra en turné med massvis med spelningar. Han har fått 6 nya jobb, tror jag. Mm. Jag är osäker nu hur mycket det droppade in på den första spelningen. Mm. Ni vet inte själva? Sex. Ja. I England. I London. Miami, du fick ni nog mer jobb? Jag vet att de ville ha tillbaka det. Ja, jo, precis. Nej, det är väl 2 stycken just nu som vi håller på att prata om då. I England alltså. Mm. Precis. Och sen så är det även andra bra grejer som har kommit. Kanske inte just spelningen, men saker runt omkring ändå. Mm. Så.
Jo, men det är väl bra att kunna säga som alla att man har varit på en väldigt flashig klubb och spelat för branschfolk i London. För det här Club Embassy som vi sätter dem på, det är inte någon, vilket hak som helst, det är det ju verkligen inte. Alltså, ni som har varit där kan intyga det, det är ju... Det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Ja, sen att det är branschfolk som är just på de där speltillfällena, de spelar ihop med en promotor kör ju ut engelska band som är på väg att slå igenom. Då får våra svenska dalaband spela där samtidigt. Men vi kan ju, samtidigt kan vi ju inte skicka, var 14 dag kan vi inte skicka väldigt duktiga dalaband till London. Utan det här måste ju gå upp på nationell nivå i studiefrämjens led också. För det håller inte. Och steg ett är ju Dalarna. Sen så, i och med att vi samverkar med Värmland kring det i Innovation Music Network, så är steg två, det blir Värmland och vi kör vidare med det. Men det finns väldigt, väldigt, väldigt mycket högkvalitativ musik i Dalarna, så är det. Det har ju ni också inventerat i Innovation Music Network. Vi är väldigt bra på att spela musik i Dalarna, sämre på att sälja den. Mycket sämre. Jag kan säga att erfarenheterna som jag tycker många har fått nu av att jobba på festivaler och med musik i Sverige kontra England är att det är väldigt stor skillnad. Här är många, i Dalarna i alla fall, många som fokuserar på just spela. Och i England är många som fokuserar på själva businessen. Mm. Och där är ju i stort sett allting affärer. Jag säger inte att ena är bättre eller sämre. Det är bara viktigt att förstå skillnaderna. Ja. Tror jag. Man lär sig mycket på att se, uppleva skillnaden. TV-inspelning. Ja, just det. Ja. Vem kan ta den? Ja. Ja, i samband med det här också så har det ju pratats om att man skulle dokumentera, på engelsk sida, att man ska göra någon docu-variant på eller BBC va? Och det kommer man nu att göra, det börjar spelas in i juli. En festival som heter Latitude. Latitude, ja. Så det blir en docka kopplat till det här också. Så de som törs vara med får vara med då. Jag ska säga det är inte BBC som producerar. Det är ett annat produktionsbolag. Okej. Okay. Men det kommer att komma ut på flera tv-kanaler. Okej. Okay. Jag har dålig koll på tv-branschen. Det är på uppdrag av BBC, men no. Thumbsup som producerar. Okej, okay. Tack, tack. Och sen får jag förtydliga bara att vi, den här, det är ju uppdelat i två delar det här. Dels när man skickar över band som studiefrämjandet gör, och den delen är inte vi med på. Utan vi är med på själva eventdelen, hur man jobbar med event. Så att vi kan inte ta åt oss äran om Tobias eller någon annan slår igenom stort som band, men hoppas jag att det får komma på någon konsert utan betala. Nej, det går ju ändå ihop. Varför vi pratar om både klubbspelningarna och eventerna, det är ju att de band som funkar väldigt bra på klubbarna, de kommer att få, i vissa fall lyftas upp på större festivaler och spela också. Det är inget hundra klart. Två band till Sonisphere. Två band till Sonisphere, okej. UK. Vet de om det? Nej. Hur ser planerna ut i framtiden rent konkret? Alltså, kommer det att bli fortsatt utbildning? Och det kommer läggas på högskolan eller? Alltså, när vi utvärderat det här i september så måste vi ju sätta oss ner och prata dels med Högskolan Dalarna. Vi måste prata även med gruppen bakom IMN. För att det man har kommit fram till i IMN, det är ju bland annat just att festivaldelen ökar inom musikindustrin. Och om vi sen gör en fortsättning på IMN kopplat till eventdelen, eller om vi nu gör utbildningar, eller om vi jobbar folkbildningsmässigt själva med det här, det vet jag inte än idag, men vi, på något vis kommer vi att jobba vidare med det. Och det, är ju, det finns väldigt, väldigt många intressenter som vill vara med, för de flesta förstår ju att det är bra. Det är bara det att någon måste mer än vi måste vara med och betala. Men vad det blir av det, det vet jag inte. Men jag är helt övertygad om att någon typ av högskolekoppling kommer att bli någon koppling med Arbetsförmedlingen.
tror också att det kommer att bli ihop med Värmland och Helmark i det, kring det Interreg-projektet jag tidigare drivit. Och det har jag även tagits upp i styrgruppen i IMN att det, kring de här frågorna kring det vi håller på med England just nu. Så jag kan inte klart och tydligt ge ett svar vad det blir av det, men fortsättning blir det. Det är jag helt övertygad. Jag kan lägga till att glädjen för mig som svensk här från regionen är att England, de jag jobbar med i England uppskattar de här svenska ungdomarna när de kommer över och jobbar. Ja. Vi har ett sätt tror jag, här, att samarbeta som är lite ovant när man jobbar i England. I England så är man organiserad på ett annat sätt tror jag, än i Sverige. Så det var roligt. På vilket sätt då? Det är mycket mer hierarkiskt. Och som jag kortfattat brukar säga till dem. Jag har varit där och jobbat i 3 år på den här festivalen. Man får ingen instruktion om hur man ska göra jobbet. Men gör man fel så får man sparken direkt. Och gör man inget fel så åker man upp snabbt i hierarkin. Och det är lite ovant. Jag tror i Sverige så kommunicerar man mycket mer och hjälper varandra. Och så just att vi fick jobba på CISAR-festivalen innan vi åkte. Mm. Så fick vi verkligen känna på det, hur det är att jobba på en festival här i Sverige och där i England. Mm. Och det är ju, man är mycket mer allt i alla här i Sverige. Och ser man något som behöver göras så tar man sig för och så. Man har mer en konkret uppgift i England. Och alltså på ett sätt att i hierarki så är det en trygghet också tycker jag. För att då finns det alltid en där. Som säger, det här ska ni göra. Och som man står alldeles sysslolös. Mm. Men som sagt, man får inte göra fel. Man fick inte ha mobiltelefon på sig ens. Nej. Man fick inte bara pengar. Prata. Inga pengar, ingen mobiltelefon. Mm. Ja, som chef så tyckte jag det var ett intressant ledarskap de idkade. Som svensk chef ska jag väl säga. Annorlunda hierarki. Vad säger du, Johan? Ja, visst är det. Och vi har ju försökt förbereda dem lite grann på vad som väntar också. Vi har haft en från AFU Utland som har varit och berättat om hur engelska arbetsmarknaden ser ut och sådana saker. Men jag tror att sånt här kan man inte lära sig. För det är en helt annan känsla det här att någon kommer att peka så här, så att skulle jag vara där ett längre tag så då skulle jag nog börja gjort någon revolution av något slag, för att man får liksom foga in sig och göra det man ska och ingenting utöver. Och jag tror att det fungerar sämre än vad det gör i Sverige. För det här att man bara gör en sak, det gör att man törs inte, om man ser att någonting saknas på något annat ställe eller att det börjar gå åt helsike, då tar man inte tag i det, utan då blir man bara stressad över att man ser någonting på sidan om som man inte törs göra. Och jag tror att det är därför som svenskar jobbar bättre också. För det märktes att, om jag tar Liv som exempel, att hon jobbar helt annorlunda än vad engelsmännen gjorde. Att när det behövdes göras någonting då gjorde man det så att man fick helheten att fungera och inte bara sin lilla del, utan man såg till helheten och det fungerar bra. Och som vi hörde så fungerar det bättre det här året än vad det har gjort tidigare år också. Mm. Det sammanfattar ju alltihop väldigt bra. Ja. Det är mycket namn och organisationer och mycket logistik, så ni får väl återkomma med via mail eller någonting om ni har sådana frågor. Just det, telefonnumren finns i det här press. Det finns ett litet pressmeddelande här och så finns det en lista på alla festivalerna i England. Så finns det lite statistik över hur det ser ut på marknaden. I Dalarna, ja. Som vi har hämtat från Dalarna. Och där du sa att det var 2 här, där de största om konst och design och media och digital. Så. Där finns den här branschen, men den är otydlig, som du sa förut.
Så vi ligger lite igen här. Och nu kanske ni vill göra en intervju. Eller också avslutar vi med en låt till. Du får vad ni har för tid. Radion kanske vill ha ett ljudinslag. Mm. Ja, jag skulle gärna göra en intervju också efteråt. Mm. Vad säger ni? Vill vi, har ni bråttom iväg? Vill ni höra en låt till eller vill ni prata med folk en och en? Finns det några frågor på nätet här? Hör ljudet, säger de. Prata i mikrofonen. Vi får höra på radion sen. Ja. Vi kanske kan ta intervjuerna först och så kan ni spela. Efteråt så får radion. Ni andra vet inte om ni har ljud. Mm. Då gör vi så här, om det är någon som vill ställa frågor här som är med, får ni ställa dem i chatten så svarar jag på det. Annars så, nu kopplar vi bort den här mikrofonen här. Så, nu är vi ute ur sändning. Mm.